Veo dónde está más. Exacto, queda un poco de svindålig. Jag vet inte om jag får ta bort den, för han åker ner så här emellanåt och man ser, sitter man och kör och man bara... Du kommer ju på vinden. Ja, men... Seriöst. Igen.
ryk lite grann där borta. Ja. Det är tur man själv bygger bra bilar som inte ryk. Nej, jag skojar. Vi bygger bara skrot, så är det. Det är en bra dag på banan när man börjar mika med komproven. Tänk om att sitta fast på fyrgranslindret. Okej. Okay. Det hjälper förmodligen inte med ifall han misständer. När fanns det på? Kör nu! Ja, fan! 14 igen. Ja, fan! 14. De är så jävla stabila. Jag har aldrig sett några så stabila världen. Ja, men nu är det. Ja, fan! Nej, det är grönt. Det är ingen fara. 14 kilo. Första gången jag sett att det här hänt i den här kurvan. Kommer du ihåg när... Jag tror jag var precis på gränsen av kanten. Ja, du tog i någonting och... Ja, det kan tänkt att vara. Sletlösa typ. Jag kommer ihåg, när det var en S14 som hoppade över chikanen och sletlösa hela framvagn liksom. Kunde du kan... Oj! Det kunde vara värre. Ja. Thank you.
Ja, nu är vi fast. Det är ju okej med det. Vafan. Min soppapump är död. Tja! Min bil startar inte. Så. Här nu? Ja. Vad hände med din? Jag vet inte. Han bara skramlade till och så dog han där. Och sen... död. Och nu har jag ingen soppapump. Jag vet inte om... Typiskt. Grejer. Ja. Vi skyndar oss så fort. Håll i dem här. Jag såg att det var relä grappat. Jag måste spänna fast eller någonting. Jag vet inte. Får ni ett fel? Ska jag bara gå ut och snacka vad du lär? Pumpen hoppar av igen. Aha. Sopa! Du Micke, vi ändrar precis regeln här. Städning ingår ej. Ja. Du ska se hela bakan. Det var inte jag. Nej, det var inte du. Nej, du. Det är så jävla mycket bilar. Nu kör vi nu. Ja, det är det. Du utnyttjar hela däcken när du tycker om. Jaha! Batteriet har gledit ur fäste. Men varför? Ja, det är en bra fråga. Du var ju inte ens... slog runt någon. Ja. Jag slog runt där uppe. Ja, men det var ju lille runt. För ja, precis. Det var att du skulle flyga eller? Det var, därför, det var förmodligen det som hände förra gången jag kollade. De ligger inte emot kameran igen. Nej. Plus att de här gör ingenting. Eller, jo, kanske. Jo, det står 12 volt på han. Ah, whatever. De gör inget viktigt, det är bara 12 volt hela bilen. Jaha, men det fick jag med. Men, ja, men bra. Ja. Men då var det här vi hörde förra gången. När vi, och det är det som kliar på mig. Det är batterivatten. Det är därför det kliar. Det kliar inte. Ja. Var det i batteriet eller batterisyra? Ja, då är det kliare. Det är därför det kliar. Det är förklart. Sen på kläderna så gör du så här upp en kvart. Och så ser du om det går isär, då är det batterisyra. Hade du vatten i en duk, Jukkel? Ja, det där är inte bra. Det var ju kabeln som stoppade han ifrån. Och... ja, men alltså polen är på batteriet hoppade ur lådan. Det var det som hände förra gången. Batteriet hoppade ur, slog sönder kabeln. Nu har han gjort samma igen. Det är därför det ser ut så här då. Ja, precis. Mm, jag känner det där är sådana tankar. Det är nog säkert. Ja, men det här jag kände skrapen. Här när jag hade handen. Den här var blöt. Ja, jag säger det. Det är för att det...
Nej, men det är etanol för att vi spillde precis typ 3 liter utanför. Vi? Det är du som tankar! Jag kan skylla på dig! Nej! Burkjäveln var ju så fullt han rann i huvudet. Nej, men det har ju svält, vet du. Nej, men jag tror att det är Mogis fel. Oj! Faktiskt. Oj! Oj. Jag hade inte sett den här sidan. Nej, det är dåligt. Ja, det är bra. Ja, det har dubbelfunkat, Micke. Ja, det var man använder hela däcken. Jo, men det är ju sant det. Jag kan använda den där fälgen igen. Ja, men den är bara... Ja, jo. Ja, fan. Ja, ja fan. Ja, det var bara på utsidan. Aj, aj, aj. Ja, det var lite vasst. Det var lite bra, det är lite vasst där. Centimeter på muren.